God morgon, eller i alla fall god morgon för mig. Men välkommen tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle testa massa nytt smink. Och jag har gjort en sån här nyligen, men då var det med budgetsmink. Idag är det allt annat än budget. Jag har några små saker som är lite billigare som jag passar på att testa i den här videon. Men jag har saker som Urban Decay's nya face primer. Jag har Urban Decay's The Naked Reloaded. Nej, förlåt, Stay Naked Threesome. Och jag har Natasha Denona palettes. Bland annat Sunset paletten ifrån Natasha Denona. Jag har också lite fransar. Det här är från Be A Million. De ska vi definitivt prata om. Jag har också Benefits nya Boing concealer. En del av de här produkterna och jag har fått hemskickade ifrån Look Fantastic. Jag pratade om det i januaris månads haul. Så om jag glömmer att säga det på någonting så har jag pratat om det i den videon. Och nu i alla fall i den videon så sa jag det att jag väntade fortfarande på den här. Och nu har den kommit. Så jag tänkte att jag skulle testa de här grejerna nu. Jag är orimligt taggad. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Alla produkter kommer vara länkade här nere. De som är köpta på Look Fantastic kommer vara länkade till Look Fantastic. Och om de andra sakerna inte finns på Look Fantastic, som till exempel läppstiftet som jag ska använda, det är Indie Beauty, de lägger jag till någonting annat. Idag ska vi i alla fall börja med ögonen. Och det som jag ska använda först är Natasha Denonas Eyeshadow Base. Här insåg jag dock att jag har valt 02 medium. Så jag hoppas att den här funkar i alla fall för idag. Vad ledsen jag blir, alla säger att den här är skitbra. Ni vet att jag är sugen på att gå utanför min comfort zone med P. Louise Base. Så jag trodde att det här var den ljusaste. Eller jag vet inte varför jag fick för mig det, tydligen inte. Det här är i alla fall 02 medium. Och den är, jag tog ut den förut bara för att titta. Den är ganska mörk, men jag tror att den kommer funka under ögonskugga. Jag får lägga på den och se och testa då. Men den ser i alla fall ut så här. Och anledningen till varför jag ville testa den här var på grund av Kathleen Lights. Hon älskar den här, om inte jag missminner mig. Så vi slappar på den på locket och ser hur det känns helt enkelt. Okej, den är definitivt för mörk, men den är inte så mörk att jag inte kan använda den. Alltså den är för mörk, jag hade inte använt den här färgen på en ögonskuggsbas. Men vi kör idag, som sagt det värsta som kan hända är att det ser lite mörkt ut. Men jag får embrace it. Det här är alltså ögonskuggsbasen, den kändes väldigt lätt på huden. Inte lika tjock och fet som P. Louise. Det, om det är bra eller dåligt får vi återstå och se. Men vi ska ju då testa Natasha Denona Sunrise palette. Och jag har öppnat den här bara för att kolla så att den var hel. Men jag har inte använt den. Och det här är min första stora palett från Natasha Denona. Jag har en, åh, alltså vacker. Jag har en två eller tre mindre paletter, deras så här minis, och jag tycker de är skitbra. Oh lord, it's beautiful. So beautiful, so excited. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Jag måste definitivt testa någon av de gula skuggorna. Jag måste också, alltså det är så mycket jag måste göra. Det här blir väldigt lik min. Jag vet inte om den videon har kommit upp än. Men jag spelade in igår i real time då en video där jag testade Odin's Eye. Och då använde jag precis de här typen av färger. De gula, de lite såhär rosa, ah. Men det blir säkert jättebra. Jag får göra något annat idag så att de inte blir för lika. Vad ska vi då hitta på? Jag börjar i alla fall med en Makeup Store 706, en shading medium som är väldigt lik Sigma E25, alltså ganska platt men ändå fluffig. Och jag börjar med att packa på färgen Clove som är en ganska mörk matt i mina yttre kanter utav ögat. Och så ska vi se om de appliceras så fint som Natasha Denonas priser borde göra. Okej, den här första skuggan då som heter Clove, superfin, superpigmenterad. I really like it. Ovanför den kommer jag att packa på nästa. Och där tänker jag att jag väljer färgen Jasper, som är typ en varm, ganska ljus terrakotta-ish färg. Och den packar jag bara precis ovanpå. Och den kommer jag också dra in lite på resten av locket, bara för att jag kommer göra Tough Cut Crease sen. Det var ju flera videos sen. Så att man får lite definition även på skimrarna liksom. Eller där skär ut sen. Okej, jag gick snabbt in med Makeup Stores 711 som är en jättestor fluffig pensel som jag älskar. Och hjälpte till att blända kanterna, men alltså wow! Den här Jasper är så himla pigmenterad. Jag behövde också gå in med lite av det mörka för att djupa upp i ytterkant igen. För att Jasper var så pigmenterad att den liksom la sig över jättefint. Bländade som en dröm. Både, alltså jag vet inte om det är ögonskuggsprimern eller om det är ögonskuggan eller en kombination av båda. Men de här bländar så himla snabbt, så himla fort, which I really like.
Över Jasper så kommer jag ta en gul. Och jag tror att jag tar Carnelian som är den lite mörkare gula. För det finns två stycken. Lite mörkare gula och ta bara den här stora fluffiga då som är 711. Och bländar över det här längst upp så att det blir från mörkt till ljusast. Spontant jättefin, men jag tror också att jag blandar i lite av Citrine på en gång. Bara för att ljusa upp längst upp. Jag tror att det blir lite mörkt än vad jag vill ha då. Men det är nog för att ögonskuggsbasen är lite mörkare. Men alltså, I like it a lot. Jag kör på Citrine och Carnelian längst upp. Blandat liksom. Alltså de här matta, wow. Alltså, de är jättefina verkligen. De bländade fantastiskt bra. Nu också med värmen upp till av det här orange så ser man verkligen inte att ögonskuggsbasen är lite mörkare, which I like. Så, nej men alltså, det här är grymt. Det här är jättefint. Verkligen fantastisk fin formula. Däremot, jag vet inte, det här är en av Natashas senaste paletter tror jag. Det är inte en av de, liksom, vad ska man säga, första eller vad man kallar det. Jag bara ser lite här, oj jävlar vad mycket pigment. Den där Jasper är fan inte att leka med. Jag såg att det var lite, att det saknades lite där. Och bländade som en dröm. Ja, fy fanken. Jag ska bara lägga till lite här också då, nu när det blev så mycket på den andra. Men jag tror att det här är en av hennes senaste paletter. Och den här är, den är jättefin verkligen. Jag kan inte säga formeln är på de andra, men jag är absolut sugen på fler. Jag ska lägga lite skimmer också givetvis, men jag springer bort och skär ett cut crease. Jag använder den concealer som jag ska använda på ansiktet. Och det är ju Benefit Beyond Cakeless Concealer nummer 2. Men jag kommer använda på ansiktet sen, då pratar vi mer. Men jag använder den för att skära ut mitt cut crease. Den är så jävla söt den här concealern. När jag har skärt ut mitt cut crease så går jag in med lite skimmer. Och jag tror att jag kommer ta Dayspring och Agate, eller ska jag ta, nej jag tar Azalea och Agate, tror jag. Och jag börjar med Azalea då i lite längre ut och så går jag in med Agate längre in. Jag är så där nöjd med skimmeren om jag ska välja. För det första så har jag svårt att se det här som ögonskuggor du kan använda om du har gjort din bas. För att även om jag är försiktig så slår de väldigt mycket upp i pannan. Och det ligger väldigt mycket ner under ögat. Det gör verkligen ingenting idag för att jag inte gjort min bas. Men de är ju fina. De är väldigt väldigt fina. Lite svårjobbade. Jag gillade definitivt de matta mycket mycket bättre. De är absolut inte dåliga. Nu blåste jag av den här bara, det är ju min egen. Så men det är liksom, det är smuts överallt. Och det gör, alltså de är väldigt smuliga. Men väldigt väldigt fina. Det känns också som att Azalea, eller jag vet inte hur man säger det, förlåt. Azalea, ja, vi säger så. Den var mycket mer typ chunky. Och den här var mycket mer som en typisk metallic. Och jag vet inte om det är flera olika. Den här är nog magnetisk, de här går nog att ploppa ur. Jag kan inte svara på om det är olika formulas. Det ser ut som det, att det skulle kunna vara det om man tittar på strukturen i pannan också. Men, jättefina verkligen. Ändå. Men lite svårjobbade. Det här får jag ju sväva bort givetvis. Men vi ska prata om någonting bara innan jag går och gör det. För det gör jag off cam. Jag har sett på ett par fransar och jag har 3 stycken helt nya och ett franslim. Det här är från Be A Million Lashes. Jag har stylen Loyal. Jag hoppas att ni ser någonting. Loyal. Jag har Badass. Och jag har Fire 2.0. Jag vet inte, jag har ju ett half cut crease, jag tror jag ska ta de här som är lite mer tapered i kanterna, alltså som går lite så, jag tror det kommer passa bra. Och det här är alltså Fire 2.0 och det här är då Be A Million Lash Glue, waterproof, long lasting. Jag är lite anti lash glue överlag för att jag gillar ju typ bara mitt gröna ifrån Duo. Det latexfria, det använder ju jag alltid. Undrar om det är latex i den här. Jag är rädd att det är lite känslig mot latex. Jag kanske inte borde testa den här. Det stod inte. Men ni kan ju få se den i alla fall. Så här ser den ut. Jag kanske inte ska testa den innan jag kollat det. Jo, latexfri står det på den då så. Då testar vi. Kanske den är skitbra. Men jag, så här ser alltså fransarna ut som jag tänker blappa på. Så jag tar på mig dem, sveper bort under ögonen. Och sen så får ni se hur det ser ut och så fortsätter vi. Okej.
Så, nu tog jag på fransarna. Alltså, franslimmet var helt okej faktiskt. För att vara så jäkla skeptisk till andra franslim så var det riktigt bra. Däremot så stör jag, fransarna är jättefina. Jag stör mig dock på att fransarna är väldigt så här och inte så böjda. Jag vill alltid göra dem mer böjda, men jag tycker inte att det går att böja själv. Och jag vet inte om det här är en teknikfråga eller inte, men jag stör mig på det här ganska ofta. Men jag vet inte. De är jättefina. De är fluffiga utan att vara enorma, men de står liksom så här. Och jag tycker att jag har försökt att sätta dem så att de flyger uppåt, men de kanske helt enkelt inte passar min ögonform så bra. Men de är ju onekligen fina och de skulle varit jättefina om det hade varit lite så sotigare och mörkt och busigt. Så de får absolut godkänt. Natasha Denona får godkänt, franslimmet får godkänt och fransarna får godkänt. Nu ska vi se, vi stoppar bort dem lite grann. För nu ska vi fortsätta med ansiktet. Och vi ska börja med primer. Den här är jag jättetaggad på, ni är jättemånga faktiskt som har frågat om jag inte kan testa den här. Och det här är Face Grip, nej, Face Primer Long Wear Foundation Grip All Nighter. Så det här är en extension på, wow, så jäkla arg Margareta, så länge saker. All Nighter Face Primer. Det här är alltså den enda primer som ni har tjatat om på senaste. Så den kommer i en sån här liten pump. Och I'm much excited. Nu ska vi se. Luktar ingenting. Ska jag se här. Ganska så här tjock eller vad man säger. Vi ska se här om den är lite smoothing. Och om den är, alltså jag tänker att när den heter Grip så borde den vara ganska kladdig, eller? För att den ska grippa. Och den här känns inte kladdig. Men den känns inte heller så här. Den är inte lika silikonig som till exempel Smashbox vanliga primer liksom. Och den nu heter Photo Ready. Men den är inte heller lika kladdig som typ Hydro Grippen ifrån Milk eller någonting sånt. Jag tycker inte, ja kanske, den smoothade nog ut en del. Alltså att den jämnade ut min hud lite. Ja, det gjorde den definitivt på näsan och så. Ja, nej men absolut. Men jag hade nog hoppats att den skulle vara lite mer kladdig för att verkligen grippa foundationen, alltså verkligen. Men jag får testa den mer, idag kommer jag ju testa en helt ny foundation också. Så det är svårt att det är svårt att säga hur den kommer att bete sig. Hänger ni med? Men vi får se lite. Alltså den känns okej. Hade gärna haft den lite kladdigare. Nu ska vi testa två saker. Den här är inte så dyr då, men den här är också från jag tror att den här finns i de flesta butiker nu, men jag köpte den här då på Look Fantastic. Det här är L'Oreal's nya Infallible 24 Hour Matte. Och det här var jättesvårt att välja färg, men det här är i alla fall rosé vanilla. Fan, var det verkligen den jag valde? Tvek. Och för det första har den separerat lite. Jag kanske ska skaka den lite. Ja, men den här färgen kanske kan funka. Jag tog ändå, jo då. Det kan nog funka det här. Ska bara se. Jo, men den ser ganska neutral ut faktiskt. Men det här är i alla fall en väldigt matt foundation. Oj, vilken parfym den hade. Åh, jag kom på att vi ska ju testa en svamp ju. Svampen som vi ska testa, och den måste jag gå och blöta. Den här fick jag i den senaste Look Fantastic-boxen, och därför tänkte jag att jag skulle testa den idag. Det här är Brushworks HD Wonder Complexion Sponge. Och den här tänkte jag att jag skulle testa. Och jag öppnade den i videon bara för att jag skulle känna på den. Den är ganska hård men inte jätte. Så jag, nu är jag på att slå ner min spegel också. Jag går bara och blöter den här och sen fortsätter vi. Märks att det här är en ganska billig svamp, den har redan liksom börjat då gå sönder i kanterna. Och då tog jag ut den på riktigt bara och tvättade den, den är jättelätt att gå sönder. Så märks att det är en ganska billig svamp, den är också ganska hård. Inte stenhård, men ganska hård. Men vi applicerar i alla fall med Brushworks lilla svamp, L'Oreal's Infallible 24 Hour Matte Cover Foundation i 110 Vanilla Rose.
Okej, den här foundationfärgen är jättefin på mig. Den är verkligen matt, den har redan torkat ner mer eller mindre. Så man får jobba, jag tror att jag skulle ha jobbat lite mer i sektioner och inte lagt ut det liksom överallt. Men den ligger väldigt fint och som sagt den är väldigt väldigt matt. Gud, jag har inte bländat runt näsan. Problems. Svampen däremot är stenhård, eller? Okej, nej. Skillnad mot en beautyblender är den stenhård. Har jag likadant hårda svampar? Definitivt. Ett exempel som jag ändå gillar som är precis samma hårdhet är Morphe's svamp. Och det är viktigt att det är den här Morphe's svampen jag tycker om. Inte de andra, de andra har testat och tycker inte om. De påminner ganska mycket om varandra. Däremot så suger den in väldigt mycket produkt. Så om det är ett problem så tycker jag inte att ni ska använda den. Men jag ska testa den här med concealer nu också och se hur det är. Men om vi pratar om foundationen en liten sväng, så är den verkligen tvärmatt. Jag hade lagt fram ett puder för jag har inget nytt puder idag, för jag måste sluta handla puder. Jag har så många. Det här är Illa Maskas Loose Powder. Men jag kommer nog inte behöva något puder överhuvudtaget. Den är helt nermattad överhuvudtaget. Så jag ska ta lite concealer nu, så kommer jag säkert behöva sätta concealer. Och den använder jag då när jag skar ut mitt crease. Det här är Boing Cakeless Concealer i färgen 02 ifrån Benefit. Och den här har jag varit sugen på att testa ett tag. Så då tänkte jag att jag passade på i den här lilla videon. Så jag är supertaggad, älskar den här förpackningen. Jag tycker den är så gullig. Så jag applicerar den på ansiktet under ögonen främst och lite på typ runt näsan och runt munnen kanske. Och det här är alltså nummer 02. Okej, concealern tycker jag mycket om. Hög täckning, which I like. Lätt att blända ut, även på den här väldigt matta foundationen. Den här den här dock. Alltså ser ni hur mycket den har sugit in? Alltså jag hoppas verkligen att ni ser, men alltså det här är katastrof. Jag gillar inte den här, den här kommer jag inte att använda igen. Det finns mycket bättre svampar för den här prislappen. Jag tror att den här kostar 70. Och till exempel Wet n Wild kostar 75 tror jag, den är jättebra. Så nej, this won't do, I don't like it at all. Men concealern, I really really like. Jag kommer nu sätta concealerområdet med puder. Jag kommer också borsta mina bryn, jag fyller inte direkt i dem längre. Men om jag behöver fylla i någon liten stans så gör jag det med min... Jag vet inte var den ligger någonstans just nu, när jag hittar den snart. Min nya favoritögonbrynspenna i alla fall från Depend. Och sedan så gör jag underfransarna med ögonskugga. Så att det är dags att göra klart saker. Och sen fortsätter vi med ansiktet. Så, nu har jag fått ihop det. Sen satte bara lite puder under ögonen, för det behövde säkert ingen annanstans. Jag är så himla matt, herregud. Alla har varit med om maken. Men nu kommer jag i alla fall bryta mig in i det här. Det här är Natasha Denona's Tan Bronze and Glow Palette. Och jag är excited. Alltså den här är så fin. Oh, I'm excited, jag hoppas att den här är bra. Alltså gud. Jag kommer använda solpuder och highlighter i den här och rouget ifrån Urban Decay paletten. Men det är båda de här i, ska vi swatcha alla kanske? Nej, det här är ett puder. Åh, oh, highlighten. Åh oh, jävlar. Bronsen. Goals. Och sen den här krämen då. Oj, oj, oj. Oj, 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 vad fint. Gud, I'm excited. Jag kommer inte använda krämen på det här, för att den här foundationen tror jag är alldeles för matt för att lägga kräm på. Jag tror att då kommer krämen bete sig som att jag har pudrat där, trots att jag inte har det. Så jag kommer börja med att ta solpuderdelen och bronsa ansiktet helt enkelt. Och det kommer jag göra med en Hiccup Tapered Powder, eller? Yes, nej, Powder Deluxe. En stor fluffig pensel. Och brons my face. Okej. Den här bronsen är jättefint, bländade fantastiskt. Den är lite fläckig här, men jag tror faktiskt inte att det är bronsen. Utan jag tror att det är att jag var lite varm, för att de här lamporna är så varma så jag blir lite svettig. Och då blev det lite fläckigt. Så det får vara, jag orkar inte bli helt upprörd över det. Utöver det så applicerar jag den här jättefint och jag älskar ju den här stora fluffiga från Hiccup såklart. Så den får mycket väl godkänt. Vi går vidare med highlighter-delen, den här är jag så taggad på. Det var den här delen som fick mig bara, I need this one. Det är en Baker highlighter dock, det visste inte jag. Men mina vänner säger, som har testat den här, att den är jättebra. Oj vad fin. Men som sagt, den är bakad så jag förstår, det här kanske inte riktigt är, oh. Okej, okay. I like it, kolla. Jättefin ju.
älskar att när jag blir exalterad över ett steg, då struntar jag i att jag brukar prata och klippa över när jag använder saker. För att det här är så fint. Åh gud. Okej, den här paletten kommer få mycket kärlek i mitt liv. Jag brukar typ inte gilla bakade produkter så himla mycket för att jag tycker att det är svårt att jobba med. Men wow, kolla bara. Okej, I love it. I love it. Jag ser jättemycket fram emot att använda både krämen och superglowen. Superglowen kommer vara för mörk som highlighter på mig, men jag är övertygad om att den kommer vara jättefin som ögonskugga eller typ som en topper på bronsen för att få den mer skimrig givetvis. Men super super fin highlighter, super fin bronzer. I'm excited, so excited. Men vi ska också ta Stay Naked threesome grejen och vi ska som sagt doppa i. Oh, alltså den här är också så jävla snygg, Urban Decay. De har verkligen lyckats med, nu ska vi se. Men så här ser den alltså ut då och jag kommer doppa i rouget nu då. Den här bronsen ser också ut som att den skulle matcha bra. Det var svårt att känna highlighten en gång. Ja, lite pudrig tror jag. Men vi får se, jag testar i alla fall rouget bara i den här och då tar jag Hiccup 114 Tapered Blush. Jag tror att den här kommer passa väldigt bra för att den är väldigt varm. Och väldigt pigmenterad tydligen. Ja men den här var jättefin till. Något pudrig igen. Jag har inte testat jättemycket från Urban Decay. Ögonskuggor ja, men inte jättemycket från annat. Men det jag har älskar jag, deras läppstift är fantastiska. Glitter eyelinerna är ju några av mina absolut favoriter. Nya Stay Naked linen överlag, alltså foundation, foundationen älskar jag ju och concealern tycker jag är rätt okej. Så, men jag har inte testat så mycket puderansiktsprodukter och så. Men det här var väl jättefint, var inte det? Gud, varför har jag börjat med så mycket blush? Men det passar väl, men den här var ju fint, men lite lite pudrig. Undrar hur den här känns. Nej. Inte så farligt pudrig. Det var mest highlighter som var ganska pudrig. Jag vet inte heller riktigt vad jag gillar med det här att de sitter ihop. Men jag tänker, jag är väl inte typen som tar slut på saker direkt, obviously. Sminkbiblioteket bakom. Men jag tänker att ni är det. Att ni vill använda slut på era saker. Och här skulle det bli ett problem i slutet, tänker jag. När den typ börjar ta slut och så. Men ja, det här är i alla fall Stay Naked threesome Rice. Och det här är sån här longwear allting, vattenfast och sånt här. Så det är spännande. Men det här kändes ju jättefint. Jag tar bara lite fixplast nu för att smälta ihop allting. Det är alltså inte en settingspray utan en fuktspray. Och inget nytt då givetvis. Och sedan avslutar jag med lite läppstift. Och det här läppstiftet, jag har testat typ allting från Indie Beauty. Älskar Indie Beautys smink. Jag tycker att det är fantastisk kvalitet. Men jag har inte testat det här. Och det här är Natasha lipstick. Jag tycker att förpackningen är lite tacky. Jag hade önskat någonting lite mer lyxigt på läppstiften. Men de är ganska billiga ju. Så här ser färgen alltså ut. Jag hoppas att det här passar bra till det här. Men jag har varit så taggad på att testa Indie Beautys läppstift. För det första så är det ganska kallt, det ser inte så kallt ut så här, men jag tror att det är för att jag har väldigt mycket varmt på ögonen, på kinderna, på allting. Jag får nog lägga ett lite varmare gloss uppe på, skulle jag gissa, men det här är i alla fall Natasha. Det kändes väldigt bra, jag får med att de här satin lipsticka. Och det är verkligen vad det känns, det är alltså inte matt, inte heller glansigt, det är väldigt bekvämt. Känns väldigt bra, passar väldigt fint. Jag ska lägga ett varmt gloss uppe på bara av något slag. Jag ska gå och kika vad jag har. Och sen så wrappar vi upp den här videon. Där har vi dagens look egentligen. Jag la på lite lipgloss ifrån MAC. Det här är i färgen brr. Och wow, jag känner mig som a million bucks verkligen. Jag är, alltså det här glowet känns så bra. Allting har känts jättekanonbra förutom svampen. Den kändes inget bra. Och fransarna kändes lite så där, men nu när allting liksom har come together, I really like it. Jag vill också säga det att ögonbrynspennan som jag pratade om då, som var min favorit, är den här från The Pen. Det här är alltså deras nya eyebrow pencil slim triangular och jag har den i färgen graphite. Det enda jag gör nu då när jag har laminerat mina bryn är att borsta upp dem. Sen lägger jag bryngelé. Sen fyller jag bara i eventuella hål. Och det brukar bara vara på några små ställen. Så den har jag verkligen använt mycket på senaste. Men
Jättekul testarvideo. Jag är jättetaggad på att testa face primer från Urban Decay mer. Jag kommer uppdatera er på Instagram väldigt väldigt snart om ni vill ha mer av en recension. Annars lovar jag att prata om dem snart. Jag ska göra en liten wrap up tänkte jag på mina testa nytt sminkvideor också. Ja, men det här är dagens look. Alltså jag, I'm not mad at it. Verkligen inte, det känns kanonbra. Vad tycker ni, vilken del var finast och roligast tycker ni? Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!